Ja, här står jag i skogen. Men inte vilken skog som helst. Säbetorp. Och varför tror ni? Ja. Kan man fråga sig. Där är varför. En äggläggande grön aspvedbock. Där är den. Detta är riktigt jävla roligt. Att finna arten här. Ja. Många års trägen med Säbetorp. Jag har tänkt länge att finna arten här och nu äntligen.